välkommen att stängt så den som har fått Johan Klacke. Om du ser här runt om mig. Så det går knappt spela. Avbryt en match. Innan när jag ska börja spela. Cirka 30 minuter uppehåll. Kallt klimatet. Taket stängt. Om du ser. Ska vi se. Ja, det spelar in. Vi får se när matchen börjar. Cirka en halvtimme.